Toll 35 order. Negative 2 multiply serve negative 3 multiply serve negative 0. We are negative, negative, negative. Dom 2 are positive blir det, så positive multiply serve negative igjen. Jeg gjør så her. Negative og negative blir det positive, så har vi 6 multiply serve negative 4. Nå har vi bare ett negativ, så har vi negative 24. Skal vi titta på B? Så har vi negative 3 multiplicerar med 7, det här är i parentes. Adderar med negative 4 multiplicerar med negative 5 i parentes. Så har vi multiplikation först, negative 3 och negative, och positiv 7 är negative 21. Adderar med negative 4 multiplicerar med negative 5 är positiv 20. Så har vi negativ 21, att därmed 20 är negativ 1.